Fan, man är van med vid Division när man trycker trekan två gånger. Det här var en jävla sopa som åkte ut med sin... Vad fan? Nej, vad fan Henke? Fattar. Henke? Du, jag har inte gjort någonting. Vad var det där för idiot som jag kommer att känna ut? Vi hade någon i ryggen här, såg jag. Ja. Åh, han är precis vid det huset. Ja, den där. Nej, fan också. Han låg i buskarna och kampade som en snorlobba. Så lätt att se den. Han står där vid huset. Fan, jävla idioten. Skulle den dö? Åh. Åh, vad kul. Granis, det är en där vid dig. Jag dog till vänster, eller till vänster. Han är i huset. Men någon som är bakom den jävla... till höger, bakom dig, Granis. Ja, sorry. Mhm. Han hinner få båda. Nej, jag hinner inte få båda. Jag fick en. Jag hann inte Granis. Aj. Kommer en stor jävla jeepjävel, eller vad heter det? Där uppe sitter en sniper. Det var någon som sköt på mig, men jag vet inte vart ifrån. Sköt han, eller? Han kanske dog, för jag hoppar ju runt som en jävla groda. Då går vi ner till C då. Tar vi den. Ja, lite grann faktiskt. Ja, det lilla man har hunnit se. Aj. Bakom mig. Då bakom. Uppe i skogen. Micke, du har med dig. Han har knappt något kvar i liv, för jag är nästan döden. Har ni tagit spåning på vilken som är till där? Nej, till höger med det. Där. Den i huset där vid Fredrik. Nej. Nej. Bra granfält. Mm. De är på andra sidan gatan från, där. Kommer från berget igen. Från aset. Åh, jag märkte det. De är bakom oss. Han sköt ihjäl mig. Fredrik också. Mhm. Bolt. De är bakom, ja. Snyggt, Micke. Fredrik, ta den andra pansarvagnen i basen. Nej, bort är den. Där. Varför kan jag inte deploya den för? Du får välja, så får du välja med... Är det högerspaken som man väljer? Jag har den. Jag och Fredde. Kör då. Nu kör vi. Det får jag love machine. Tack, han är fan precis här. Ovanför. Vart var du någonstans, Lulle? Jag kör mot... mot C, eller? Backa lite för liv, Gunnis. Nej. Så
Såg ni den helikoptern eller? Till höger. Nej, det är ju ingen som såg. Men vad fan? Det är väl klart att jag inte ser. Nej, jag dog. Upp i skogen vid trädet. Nu kan vi inte göra någonting. Vi måste baila. Fuck. Kan inte. Nej, men inte jag heller. Men några till. Vart är Nathan? Dulle, rakt fram. I den trasiga pansarvagnen. Skjut ett skott på den. Åh jävlar vad han flög. Det sitter jävligt dåligt till. Mm. Oh, fan åka dit, jävla dåre. Vad fan ska vi då? Nu springer vi. Hitåt. Ja, jag var ju på väg däråt. Mm. Men jag åkte med en jävla snubbe, en random. Men vad fan, hur kunde han inte dö den jävla pansarvagnen? Jag fick såhär superomladdning för jag hade skjutit för mycket, Micke. Det var därför. Jaha. Annars hade jag sprängt den. Nej. Du hoppade ut, jag såg det. Det var bra. De har en jävla massa på sig. Micke, det är Granis, det är en precis bakom där. Jag sköt han. Han låg och väntade på den nämligen. Tappat. Åh jävlar. Där var han. Jag kommer upp i ena huset där, skjuter RPG. Håll i dig. Nej! Ja, jag såg det, jag sprang förbi. Jag fick någon. Åh, de kommer ett helt jävla kompani från vänster. Mm. Lyckas jag reviva någon eller? Ja då. Jag blev nämligen bländad så jag såg inte ett piss. Mig tror jag reviva kanske. Det tar vi för sig ett tag sen. Eller? Nej, jag dog det. Ungefär det jag reviva igen. Ja, men så var jag tvungen att ladda om. Fuck. Fick du revenge på den där? De kommer. Kommer uppifrån här. Bra gjort. Bra gjort, Granne. Han kommer till vänster, tror jag. Yes. Här uppe vid B. Från B. Snyggt. Fan då, superhög. Bakom dig. Ja, jag såg det alldeles för sent. Typ när jag dog. Jag trodde ni var här uppe vid mig. Är det bara Granis? Nej, var inte. Nej, jag är här. Nu är jag uppe vid dig.
Nu är de borta på C, två stycken på andra sidan. Yes. Nu kommer en helikopter också. Helikopter! Mm. Han bytte klass. Fan, jag har slut på skott i bössan. Vad bra, nu dog jag. Tog den här killen för sent. Du kan reviva mig om du vill. Fredrik. Vad fan är du då? Skit i det. Nu kör vi. De är här nere i stan. Jag fattar för fan. Jag såg ju inte vart fan du låg ens. Du hoppade förbi mig. Granit, jag försökte gå mot dödskallen. Fan, kom någon bakom oss. Nu kommer de, hela jävla kompaniet. Nej, jag fattar inte hur man gör. Jaha. Ja. Nej, jag revivar dig istället för att döda dem. Oh. Skit också. Skit. Börja på A då. Det är fint där. Nu kommer en love machine eller pansarvagn. Det första man ser. Mm-hmm. Jag har ingen möjlighet att ta den. Inte heller. Jag har. Då satsar vi på dig. Vart är den? Du tänkte vad jag tänkte. Du sa det. Du, det är en sniper där någonstans också. Du bara till vänster. Ja, jag dog. De är vid senarehuset. Ja, det var de. Jaha. Det sitter en kvar där. Ja, Henke. Han är ju jävla... Nu är det. Aj! Står i huset. Sprängda huset. Bra, Lulle. En till, va? Yes. Tack. Jaha. Du, då går vi då. Mot C då. Eller B kanske. Den är ju rolig. Den har vi inte varit på än. Det var en helikopter också. Rakt fram. Ja, så. Han drog. Mm. Jävlar vad folk det var. Helvete. De kommer nu. Tittar runt hörnet. Pa. Åh jävlar där. Härligt. De är så. De var asmånga. Pluff. Jag ligger vid dem alltså. Mm. Jag ligger också här någonstans. Nej. Aj. Nu var det haglad. Jag... Ni dog allihopa runt omkring mig. Jag såg inte två pansarvagnar på A. Oh. Fan. Jag fick ju pansarvagnar. Men hoppa ut. Fuck. Jävla skit också. Nej, borta vid det här spelet.